Jag ska bestämma värdet på A, B och C om grafen speglas i Y-axeln. Så hur ändras de här då? Ja, från den tidigare uppgiften, från den uppgiften så hade jag att A var lika med minus två. B var lika med fyra. Och C var lika med sex. Så vi ser vad som händer när jag speglar den här i Y-axeln. Det jag kan börja med att titta på det är nollställen. Nollställen de ändras ju inte vid spegling av x-axeln. De är ju fortfarande likadana. Så jag har första nollstället är lika med minus 1 Och andra nollstället x2 är lika med 3. Så jag kan ta och skriva i faktorform då. E, y är lika med k parentes. Och så gör jag den första parentesen här. Att den ska bli noll vid minus ett. Så blir det x plus ett och den andra x minus 3 för den ska ju bli noll vid 3. Sen så behöver jag bestämma k. Och Då har jag eh, skärningen med y-axeln. Var någonstans har jag den? Jo, om jag roterar den här så att jag speglar då så kommer den här punkten att hamna på nedsidan här vid 0 minus sex istället. Så den punkten kommer att vara 0 minus 6. Och då kan jag sätta in minus 6 istället för y och sätta in 0 istället för x. Så får jag minus 6 är lika med k parentes. 0 plus 1. 0 minus 3. Och så får jag att minus 6 är lika med k. Och så här har jag 1 och där är minus 3. Så då blir det k gånger minus 3. Jag dividerar med minus tre på båda sidor. Så får jag en tvåa här, lika med k. Så jag får y är lika med två parentes x plus ett. x minus tre. Sådär. Så om vi jämför faktorformen på den här andra med faktorformen från a-uppgiften. Så ser ni att det enda som skiljer är att det står plus två här. Men där står det minus två. Så du skilde ett, ett minustecken där. Men nu är det ju frågan hur a, b och c ser ut. Så då får jag ta och utveckla det här. Så då får jag att y är lika med två parentes. x i kvadrat minus 3x plus x minus 3. Sådär, hoppas jag skriver rätt här nu. 2 och så sen multiplicerar jag en tvåan. Så blir det 2x i kvadrat minus 6 6x där, och så sen blir det plus 2x där. 2, det blir minus 6 där. Så får jag att y är lika med 2x i kvadrat. Minus 6x plus 2x, det blir minus 4x. Och så blir det minus 6. Så i det här fallet, så får jag att a är lika med 2, b är lika med minus 4 och C är lika med 6. Och Om jag jämför då med A-uppgiften så är det minus 2 i A-uppgiften plus 2 i B-uppgiften. 4 i A-uppgiften minus 4 i B-uppgiften och 6 i A-uppgiften. Och det ska vara 6 där också. Vi ska se, det ska vara annat tecken där också. Nu har det blivit knas här. Jag tar inte och spelar om. Minus 6 är mitt C, så minus 6 där. Så. Så det som händer är att tecknet byter från att vara positivt till negativt och negativt till positivt. Så eh, svar värdet på A, B och C byter tecken. Så A blir 2, B blir minus 4 och C blir minus 6. Var uppmärksamma med tecken så att ni inte slarvar som jag gjorde här på slutet så att det blir knas.